Tesla är för töntar. Polestar, å andra sidan, är för allmänt trevligt folk. Ja, Sveriges nyaste bilmärke har på väldigt kort tid lyckats bygga en värdefull image. Och det är tur det, för att den här modellen, Polestar 2, är märkets hittills viktigaste. Och varför är det på så vis? Jo, därför att 2an faktiskt, till skillnad från Polestar 1, ska sälja i volym. Dessutom är det här en helt eldriven bil och på så vis kan man argumentera för att det här är Polestars första riktiga modell. Nu ska vi ta reda på hur bra den faktiskt är. När det kommer till elbilar skulle jag vilja påstå att det finns 3 viktiga punkter att diskutera. Nummer 1 är räckvidd, nummer 2 acceleration och 3 pris. När det kommer till räckvidd så realistiskt sett någonstans runt 35 mil är rimligt i en Polestar 2. Och det beror ju naturligtvis på körstil, temperatur, hastighet och så vidare. Och jämför man det med konkurrenter så som Tesla så är det ju inte jätteimponerande. Jämför man med en Mercedes EQC exempelvis så är det något bättre. Så Polestar hamnar någonstans i mitten när det kommer till räckvidd. När det kommer till acceleration så är ju den stora fördelen med elbilar att vridmomentet finns tillgängligt från valfritt varvtal. Egentligen så det finns ingen växellåda i en elbil, det är bara en växel. Så fort du trycker gasen i botten så händer det väldigt mycket, väldigt snabbt. Just Polestar 2 har 408 hästkrafter och gör 0-100 på lite under 5 sekunder. Det låter inte extremt på något sätt, men det känns så mycket häftigare än det låter. Just för att all kraft kommer direkt. Alltså det är nästan nackbrytande prestanda när du trycker gasen i botten. Och det är faktiskt väldigt, väldigt härligt. Det är en njutbar upplevelse att köra den här bilen hårt och snabbt. Och pris då? Ja, elbilar tenderar ju att kosta ganska mycket mer än motsvarande förbränningsmotorbil och det beror ju på att batterier är dyra. Vissa elbilar kostar ju 1 miljon kronor plus, vissa nästan 2 miljoner. Polestar 2 å andra sidan ligger någonstans 660 000 i standardutförande. Just den här bilen vi provkör nu råkar vara en performance-variant. Det innebär några biffigare Brembo-bromsar, större fälgar och Öhlins-dämpare. Och det är faktiskt sådana dämpare som man kan hitta på bland annat Koenigsegg och även Lamborghini. Och när man pratar om Lamborghini, låt oss bara nämna den utomordentligt kassa bakåtsikten. Det är som att titta ut genom ett brevinkast. Annars är faktiskt Polestar 2 ganska praktisk. Den har hyfsat stort bagageutrymme, tillräckligt stort baksäte för att du ska kunna köra barn och halvvuxna individer. Men det är nog ändå en bil man trivs bäst bakom ratten på. Syftet med Polestar är att de ska vara sportiga och Polestar 2 i performanceutförande har hårt inställda dämpare. Den är inte särskilt bekväm faktiskt, men desto bättre på en kurvig landsväg. Och så sticker den iväg med allt vridmoment som du har direkt så fort du trycker på gasen. Det är förbannat bra att köra och det som är så härligt med elbilar är också att batterierna ligger ju i botten av bilen så att det är en underbart låg tyngdpunkt och det gör ju att du får den här förtroendeingivande väghållningen. Det känns som att man kan pressa den här bilen så mycket mer än en vanlig familj skulle göra. Den är bara jävligt lyckad. Ja, det är snyggt jobbat Polestar. Det har ni gjort bra. En av de bästa sakerna med Polestar 2, det är hur otroligt trevlig den är att sitta i. Den här interiören är bara nice. Alltså, materialen är schyssta, det är snygga skandinaviska former, det är det här melerade gråa tyget och det är snygga träinlägg. Och sen har vi ju naturligtvis stolarna som Polestar säger är gjorda av veganskt läder. Eller som andra skulle kalla för plast. Men det låter ju inte lika sexigt. Och
Och sanningen är att det faktiskt känns ganska bra och antagligen kommer det hålla bättre över tid. Men vi får helt enkelt vänta och se. Och när det kommer till elbilar, och då menar jag alla elbilar, inte bara Polestar 2, så känner jag som inbiten bilentusiast att någonting saknas. Du har inte den här känslan av att det är ett hjärta som slår under huven. Man saknar de här akustiska sensationerna, du saknar vibrationerna när motorn varvar upp. Och på ett sätt vill jag ha det. Alltså på många sätt är ju en elbil objektivt bättre, därför att den är tystare, motorerna vibrerar ingenting, du har vridmomentet direkt. Men det är lite som att du pratar med en riktig människa jämfört med att du pratar med Siri eller Google Assistant. Den har alla attribut av en människa. Den svarar på vad du säger, den förstår vad du säger. Den har någon typ av intelligens, men själen finns inte där. Och när det kommer till Google Assistant är det faktiskt väldigt intressant att Polestar 2 är den första produktionsbilen som har ett Android Infotainment-system. Så borta är dagarna då du, trots att du har en GPS i bilen, ändå tar fram din mobiltelefon för att Google Maps är smidigare. Bilen har Google Maps inbyggt. Det fungerar exakt så som en GPS alltid borde ha fungerat. Det enda jag kan säga som är negativt, det är att vissa knappar är lite väl små. Det blir svårt att träffa dem när du kör på en armlängds avstånd. Men vilka framsteg de har gjort ändå med tekniken. Allt funkar precis som det ska. Google Maps, röststyrningen, för första gången fungerar den också. Vilken uppenbarelse! Och här har vi alltså den svaga länken i elbilsägandet, laddstationen. Om du som jag och så många andra inte har tillgång till laddning hemma, måste du förlita dig på dessa stationer. Och det stora problemet är att det finns säkert ett dussintal olika typer av stationer, olika företag som tillhandahåller dessa. Det är olika appar, olika system som alla bara blir allmänt krångliga. Det finns ingen standard. Dessutom vet du aldrig om den stationen du behöver faktiskt är tillgänglig när du kommer dit, om den inte är precis där du bor. Och du vet aldrig hur lång tid det kommer ta att bli klar med laddningen. Så det är bara fruktansvärt osmidigt sätt att tanka upp din bil på. Av den anledningen så går det egentligen inte att rekommendera en elbil för någon som inte har tillgång till laddning hemma. Vilket är synd, för Polestar 2 är faktiskt fullkomligt briljant. Men den har intressanta linjer. Visst, vi ser att det finns en hel del Volvo kvar i designen, men den har ändå sitt unika designspråk. Interiören är helt fenomenal, otroligt trevlig att vara i. Tekniken är klassledande och köregenskaperna är underbara. Men ni ser ju att vår Polestar 2 är ganska skitig, och därför är det tur att vi har skuffen fullkomligt fulladdad med bilvårdsprodukter från Purest, där vi alltid kan förvänta oss ett skinande rent resultat. Med det sagt vill vi uppmuntra er till att gilla, prenumerera och ja, vad tycker ni? Är Polestar 2 en fin bil och är Tesla bara för töntar? Kommentera här nedan, det är alltid kul med lite bråk. Ha det fint till nästa video.